Sofia och Anna har fått varsin chokladkaka och de sätter igång att äta på dem på en gång. Sofia äter direkt upp en tredjedel av sin och Anna äter upp 2/5 av sin. Och då när de har gjort detta så har de ätit exakt lika mycket choklad. Och nu är frågan vem som hade den största chokladkaka från början. Om vi kallar Sofias chokladkaka för S och Annas för A, så fick vi då veta att 1/3 av Sofias var samma sak som 2/5 av Annas. Här har vi nu en ekvation, men eftersom vi har två olika variabler, S och A, så kommer vi inte kunna lösa den helt. Men vi kan uttrycka till exempel Sofias, hur mycket Sofias chokladkaka är av Annas chokladkaka. Det gör vi genom att dela båda sidorna med 1/3. För då tar jag 1/3 ut varandra på den sidan så att vi har S själv kvar där. Här har vi då 2/5 delat på 1/3 gånger A. Det här löser vi med korsvis multiplikation så att vi får 2 gånger 3 delat på 5 gånger 1 A. Vi får då 2 gånger 3 är 6 delat på 5 A. Sofias chokladkaka är med andra ord 6/5 av Annas chokladkaka. 6/5 är ju större än 1, vilket innebär att Sofias chokladkaka är större än Annas.